Mitt namn är Martin Lidberg. I min föreläsning berättar jag hur jag lyckades med min pojkdröm genom att bli världsmästare i brottning. Jag pratar om motivation och mental träning och hur du kan använda dig av samma övningar för att uppnå dina mål. Ja, det här är min första trikå som jag hade när jag var 7 år gammal. Och här är den brottartrikå som jag hade när jag blev världsmästare. Men det märkliga är att många gånger hade killen i den här lilla trikån bättre självförtroende än vad killen i den här trikån hade. Och det här med självförtroende, det är någonting som vi ständigt måste arbeta på och försöka ha en så hög lägsta nivå som möjligt för att prestera och må bättre. Vi avslutar sedan denna dag med ett roligt och effektivt träningspass i kombinationsträning. Ett träningspass där alla kan vara med, gammal som ung, liten som stor. Hoppas vi ses!